Och posten i myn var dår tidigt igång. Smittina kummi, dår lajta och sprang. Nu ska vi la, så fortje forna i lådon. Här kom all sorters brev, här kom mycket paket. Och i sötak var nu fortje, agotas checket. Här välja ta ut svettin, här klodda upp dår som kådon. Dår plocka sina buntar och dår lag i kvar sin hov. Dår var så retens pos i enda tärtan börjar rop. Nej, känner jag en lite brev som nara tyxas tjeck och delis. Delis! What the fuck are delis? Vi känner rittna en tårdi, nej, kva kan heva för ett? Nej, kva ska vi ge rova, hej är lika långt som rätt. Känner finns ej itna fakti, läggna tårdi ej som ska och delis. Dår vortso i världen, dår lämna till gap. Och mitt upp i huvudet, där börjar dår skrap. Då ringt hem till Dotty och fråga om hon har hört namn. De målta bort brevet långt ner i en låd. Och på underligt ställ, de rittna och skuskåd. Den får en ligg och mördas, sa Anna-Lisa. Då plockar breven pack för pack och lag i sina fack. I enda tärta en råda som min utarmar kvalack. Nej, känner jag är återrätt som nara sänd åt hande, Elis. Elis! Hör man fattar, Elis! Kom skrivar så det ovörd åt häggar ju itt i les. Och Matti han var ovan i vår jukra mika mes. Nej, känner jag är återrätt som nara sänd åt hande, Elis. Elis! Hör man fattar, Elis! Och smittin kucka in och sa, hör man nu var i börs. Det gick bra till bra nopa, eller kanske inte törs. För hej är ju så det kvar den gång som ni får hitta brev och delis. Delis! Vad kan fatta delis? Vi känner rittna en tårdi, nej kvar kan heva för ett. Nej kvar ska vi ge rova, hej är lika långt som brett. Känner finns ej itna fakti, läggna tårdi ej som ska åt delis. Känner finns ej itna fakti, läggna tårdi ej som ska åt Elis.